Tjenare italienare och välkomna till Copy Paste. Idag träffar jag Therese Lundstedt, vd på Aktieinvest. Ett bolag i tråkbranschen som hon har förändrat i grunden genom att ha sjukt bra energi, hennes engagemang och hennes passion för människorna som jobbar i det här bolaget. Nu går bolaget hur bra som helst och alla har precis hur roligt som helst. Exakt så som det ska vara. Kolla in det här, vi drar igång det nu på direkten. Kul att se er, vi hörs, hej! Therese Lundstedt, vd för Aktieinvest, i min lilla YouTube-show som heter Copy Paste. Det är ju, tycker jag känns jätteroligt. Jag också. Välkommen hit. Tack. Det här hela konceptet handlar om att jag vill sno dina absolut bästa idéer och tankar. För att jag ska kunna bli en bättre människa och säljare för den delen. Mm. Och så sen vill jag dela dem med mina tittare. Välkomna förresten. Hur känns det här open source? Alltså hur... Jag gillar att betalt generellt, ja. Så det här känns ju lite ovanligt. men okej då. Ja, några pengar lär vi inte säga här. Nej, det är så. Nej, okej, vi får köra ändå. Ja, nej men alltså det är ju jag tycker när allting är så pass transparent som det är i samhället idag, så är det ju lika bra att köra på det och försöka hjälpa varandra och kanske, alltså det är ju ganska mycket silotänk tänker jag, i olika branscher och sådär. Då tycker jag det är roligt att förstå hur man arbetar i andra branscher och hur man tänker och när det gäller ledarskap och när det gäller försäljning, och så kan man kanske ta till sig någonting. I slutändan så handlar det om kontinuerlig utveckling kan jag tycka. Nej men jag håller med, självklart. Man delar med sig, man kan. Helt klart. Mm. Förutom att du är vd för Aktieinvest som är rätt coolt, så är du, jag tycker det är coolt för du, jag menar, jag såg dig på scenen på Connect-dagen i Göteborg. Just det. I en utfrågning. Och kände så här, den där tjejen har något speciellt. Du har ju, det finns ett driv, det finns en glädje, en passion i dig. Som ju naturligtvis har betalat av sig i form av att du är ung, men du är en av liksom framtidens ledare, ska jag säga. Eller ska jag säga, du har fått den utmärkelsen också. Ja, jag fick pris till mig. Fantastiskt. Sveriges, vad var det? Sveriges unga... Framtidens kvinnliga ledare. Men kvinnliga och kvinnliga. Alltså visst, du är kvinnlig. Men jag menar... Har du något... Det vill jag hävda. Ja, men exakt. Men vadå, har det något med saken att göra om man är kvinna eller man, om man är framtidens ledare? Nej, det har inte. Men jag tror att när listan började så fanns det väldigt, väldigt få kvinnliga chefer också. Och då fick man plocka fram dem, att det inte skulle blandas upp. Ska man gjort en generell lista så kanske färre kvinnor hade kommit med på den. Så man hade mindre organisationer och mindre företag och färre medarbetare och så vidare. Okej. Så det fanns en bra tanke bakom den som man kanske ska, jag tycker helt okej. Okay. Ja. Uh-huh. Och då smäller jag på med den frågan direkt. Vad är det som har gjort att du har blivit, eller fått den här utmärkelsen? Vad är det för kvaliteter som du har? Ja, alltså jag fick det egentligen för det vi har gjort med Aktieinvest de här 3 åren. Vad vi har förändrat och så vidare. Och vad vi gjort där har vi gjort allt. Vad menar du? Vi har ändrat hur vi ser på kunder, hur vi jobbar med IT, hur vi jobbar internt, vilka målsättningar vi har, hur vi mäter upp dem, ja men du vet. Men du har varit... Klassiskt. Du har liksom restrukturerat hela grejen? Inte hela grejen, det fanns jättemycket bra när jag kom också såklart. Men vi har kanske ändrat lite grann, lite målsättning och attityd då. Attityd? Ja, och motivation och ambition framförallt. Har kultur liksom, eller? Ja, nu var inte jag där innan. Nej. För jag kom utifrån, så jag kan inte säga att allt varit annorlunda, men det är väl det jag får höra, att det är mycket annorlunda. Och så mycket den här ambitionen och lite grann det här såhär, vi ska fan bli det här. Mm. Om det är så det sista vi gör, liksom. Den attityden tror jag är ny. Mm. Och den är ju ganska härlig när den börjar smitta sig. I organisationen? Ja. Tre år, du har hunnit med rätt mycket liksom. Ja. Och det är bara typ 2,5 egentligen, för jag... Jag snittade upp där lite grann. Ja men då är det ännu större. Ja. Gillar du det du ser så här långt? Bra! Tryck på prenumerationsknappen då. I den här förändringen, har du bytt ut mycket folk? Eller vad krävs det? Eller hur har du jobbat med dina medarbetare för att ge dem den här självkänslan, ska jag vilja säga? Mm. Hur har du gjort det där? Nej men de flesta är kvar.
faktiskt. Sen har några valt att sluta sådär för att man hittar nya jobb såklart. Vissa kanske inte gillar mig, vem vet liksom. Men det är klart att vi, några nya har kommit in och några äldre har slutat liksom. Inte äldre men som var länge. Men det är ju bara naturligt, det ska ju vara ruljans tycker jag. Människor ska hitta på nya roliga saker att göra och utveckla sig själv och allt det här. Så det som är så kul tycker jag, att det har varit så, att det är samma liksom gäng. För att de är ju, vi är bara 40 personer och driver i princip en bank. Jag är inte banktillstånd, men det är ganska nära liksom. Och då är det så här, okej, man driver det här, man har ju väldigt mycket legalt och risk och vet, det är stor apparat liksom. Så det krävs att alla de här 40 är soldater liksom, som gör sitt jobb och tycker att så här, inte skiter i det. Då faller ju allt, då får vi lägga ner liksom. Så att det krävs att, så att de är ju jätteviktiga, att alla som kunde det här inte drog liksom, eller byttes ut, eller, det hade ju aldrig gått. Och hur skapar man det där entreprenörskapet eller intraprenörskapet i de här 40 människorna? Vad är viktigt? Jag tror man måste låta människor få vara det. Ja. Hur då då? Ja, men då får man ju tänka sig att man kanske berättar att det här vi ska göra om. Och så kanske man tänker så här, vad ska jag göra? Jag gör ju bara det här på dagarna, knappar det här liksom. Ja, men du kan göra det här annorlunda. Ja, okej. Okay. Och då gör ju folk det, för alla vill ju göra ett bra jobb. Alla vill göra ett bra jobb, anser jag. Sen vet inte alla hur man gör det bättre. Och då får man hjälpas åt med det. Och så pratar, men vad kunderna, vad vill de ha för något? Ja, men de vill ska vara trevligare mot dem. Jaha, okej, okay, då är vi det då. Vi ska vara tydligare, vi ska berätta mer kommunikativt så de förstår. Okej, okay, men då gör man det. Och så att man gör ju det här, liksom, man styckar den här elefanten i pyttebitar liksom. Så att det går att ta en bit varje dag, nästan. Förbättra 1% varje dag typ. Ja. Och så... ja, men om man alltid gör någonting bättre idag än igår, varenda dag, då blir det ju väldigt bra på ett år. Var hittar du din drivkraft i, alltså att för jag kan tänka mig att det är ju, det har inte, jag menar, du är jätteglad, du är jättemycket full av energi och härlig liksom. Men jag kan tänka mig att alla dagar har inte varit jättelätta de här 2,5 åren. Var hittar du energin till att köra på liksom? De har inte varit jättelätta, men de, väldigt många har varit jäkligt kul faktiskt. Men på riktigt, mycket roligare än jag trodde. För att folk är så himla snälla och härliga och bara så här, och sen kommer jag in där som en så här från sidan och bara, hallå, nu ska vi göra allting annorlunda. Det är inte alltid så jäkla kul att någon kommer och säger det. Så att de har ju varit liksom så här otroligt härliga och ställt upp alla mina galna idéer, och jag har gjort massa konstiga prylar med dem som de bara säger, okej, okay, vi provar, hon är galen, hur gör vi det här då liksom. Och det är ju superhärligt. Och sen kanske någon blir superglad och säger det till mig, eller mejlar mig, eller, och då kan vi springa 3 år till liksom. Så att någonstans blir man ju, man hittar energi i att liksom, det händer något. Man får, det var kanske att jag hade rätt då, liksom, så att jag tror på det här, och så bara, jag måste prova det. Och så gör man det och så bara, ja, men det händer ju liksom. Då känner man så här, och så gör man det igen. Men det där är ju intressant, alltså. Jag vet inte om det är bara jag, eller det är det ju inte tydligtvis. Jag attraheras ju av människor som har en viss energi. De flesta som är med i copy-paste, de har ju, det är någon kvalitet de har gemensamt, vilket förmodligen är den här, ja, men, glädjen, eller så här grundpeppet, eller? Jag vet inte. Jag tror, som sagt, dagar, de här jobbiga dagar. Ibland så stänger man in sig på toa och lipar för att det är skitjobbigt liksom. Och så går man ut igen och så kör man där. Bra jobbat igår, liksom, och så kör man igen. Liksom. Men det är klart att de har man ju också. Det har varit inte, allt har inte gått som en dans. Liksom. Men jag tror att ju svårare man har det, ju svårare uppdrag man har, eller svårare uppgift, då blir liksom småproblemen försvinner. För i relation så är det liksom inte jobbigt med dem. Och då tror jag det är lättare att vara glad. Så jag tror att det är lättare för som höga chefer att vara glada än mellanchefer. Till exempel. För att du får liksom chans att liksom styra och det här. Så jag tror att man liksom, har man det är för mycket liksom, då bara kan man lägga bort och du kan ta kaffe med IT-utvecklare och snacka IT-buggar och så blir man lycklig istället. Det är väl lite så. Absolut. Man kommer ner på en slags världslig nivå tror jag, när det är svårt. Och då kan det vara kul att säga hej till killen på ICA och han blir glad och så. Det blir enklare på något sätt. Ja, men jag tror det. Använder du någon, för att sätta saker och ting i perspektiv, jag menar, när det är hårt och kämpigt, eller, alltså nu, jag inser att det är, du tycker inte att det är hårt och kämpigt för det är att, det är ibland. Jo, men jag menar, men du har ju också att göra med, och det är ett tips till tittarna, liksom, att så här, ja, din grundattityd eller grundinställning är så här, ja, men vi får väl lösa det här då. Ja, precis. Eller hur? Ja.
Och det är ju hur den inställningen, det jag vill åt är, hur får du fram den inställningen varje dag? Sätter du saker i din perspektiv och inser att ja, det vi gör här, visst det är viktigt på en viss nivå, men om man ser det på en universumsnivå så är det oviktigt. Eller hur får du perspektiv på saker? Nej, jag är ju så här, är otroligt målriktad på Aktieinvest. Ja. Så här, det ska, jag har gett mig fan på att det här ska bli liksom det där. Och då, så att jag tar inte lätt på det. Nej. Då skulle jag inte jobba så här hårt liksom. Nej. Då ska jag göra någonting annat. Ja. Men det är klart att, däremot så har jag en tro på att saker faktiskt går att lösa. Och jag har ett jättebra team som alltid har löst alla problem hittills. Så varför skulle vi inte göra det idag då? Och på riktigt så är det ju så. Den måste man säga, precis, kippa på hur vi gör för något. Kan jag hjälpa till med något? Vem ska göra det här? Ska vi ta bort något annat? Ska vi hjälpa till att prioritera? Alltså, det handlar ju ofta bara om tid. Någon ska göra något, någon ska lösa något. Hur får vi till det då? Och jag är så otroligt också less på så här blame games. Och så här, vem har gjort fel? Jag är så slutat med sånt. Jag orkar inte ens fundera på vad som har gjort fel. Det är inte intressant. Men det är inte dugg intressant. Det blir fel. Ja, men det är klart att man gör fel ibland. Ja, och då? Då löser man det. Ja. Och så gör man så att det inte händer igen. Ja. Och så gör man något annat liksom. Tar med kaffe och så blir det bra. Det är ju snyggt. Då kanske man får fram de brister som finns också på ett annat sätt. Istället för att folk ska gå omkring och bara så här. Ja, men absolut. Och sen tror jag, jag har slutat med negativ feedback också. Okej. Okay. Helt och hållet. Det är ju intressant. Ja. Men, jaha. Alltså du säger inte så här, ja, du kunde ha gjort det här bättre och där borde vi kanske ha tänkt annorlunda eller? Nej, men jag tänker, ofta kommer folk till mig och bollar kanske. Mm. Och då kan jag säga så här, jag tänker så här när jag ser det här problemet. Jaha, säger de. Och så kanske de tar till sig det. Men däremot när de har gjort något så är det mycket bättre så här, när du gjort något bra, då berömmer man ju det. Och så vill man alltid göra det bra. Om alla får beröm när de gör något väldigt bra. Du vill alla göra något väldigt bra. Ja, finns det med, har du någon position ledig eller? Absolut. Lätt. Du är anställd. Du har haft din på listan. Kul. Vad vill du göra? Assistent. Ja, precis. Gärna. Ja. Jag vill åka runt och synas på sociala medier. Det är det jag vill göra. Men, ja, det går bra. Ja, precis. Nej, men vad heter det? Okej. Aktieinvest då. Det är det typ, för jag tror inte alla vet vad Aktieinvest är. Nej, skandal. Ja, det må det vara. Du gör inte ditt jobb ordentligt. Nej, men nu blir väl större och större medvetenhet kring det. Men är det typ som Nordnet, Avanza och yes. sådär? Ja, det är de här. Man handlar aktier och fonder hos oss. Ja. Sen är vi mycket bättre såklart. Självklart. Ja. Var är ni bättre? Vi har några produkter som vi inte har som är mer anpassade till människor som kanske inte är experter på börsen. Yeah. Utan vill säga, jag har ett sparkapital till mig och kidsen, det vore bra om det växer. Jag vill inte lägga all min vakna tid på aktier, jag vill lägga min tid på annat. Men jag vill att pengarna växer. Då har vi ställt automatiserade grejer som underlättar det här. Men om man börsen känns ju lite farlig för oss som inte kan det. Ja. Jag menar, vadå, vågar man sig in? Hur ska... Nej men! Ja visst, relevant fråga. Jag tycker så här, det där det känns livsfarligt, där kan man förlora massa pengar. Och så pratar jag, har föreläsningar jämt och säger så här, men så här mycket pengar växer liksom. Om ni sparar på bankkontot blir det så här liksom, aktier så här kan det bli. Alla bara, kul, men jag vill inte förlora. Och grejen är så, men då kan man ju ha pengarna i madrassen. Och så att prisutvecklingen i samhället äter upp till pengar liksom, och så blir det ingenting kvar. Så att det är ju, det finns ju risker, men då får man ju hantera dem. Och då bygger vi produkter som hanterar det. Okej. Så om man är intresserad, för att avsluta någon typ av reklamkapitel om... Är det slut nu? Ja, det är slut nu faktiskt. Det är inte därför vi är. Men liksom, vad ska man göra då om man är intresserad av det här? Om man vill veta mer, om man vill lära sig mer, om man vill komma in på Aktieinvest typ. Man går in på aktieinvest.se eller följer mig socialt så lär man sig allt. Okej, och så laddar man ner en app som heter... Spira, kan man också göra. Ja, som ni har tagit. Helt ny. En app som heter Spira, som är vad då? Ett samarbete mellan oss och Collector Bank. Ja. Nu när vi är i Göteborg också så måste vi hänga med Göteborgs kompisar. Ja, exakt. Ja, det är grymt. Okej, ja men då så. Spira, ladda ner, alternativt gå in på aktieinvest.se eller följ Therese Lundstedt på Instagram. Överallt. Everywhere. Okej, bra. Försäljning. Mm. Du, om jag var försäljningschef skulle jag vilja att du jobbar för mig. Mm, för att du har en ja, dels för att du har en otrolig glädje, en passion, ett driv i det.
Och sen så har du huvudet på skaft. Mm. Hur har du, alltså det känns så. Det känns ja. Som att du tänker försäljning på det sätt som mm. det försäljning handlar om. Mm. Det vet ju inte jag, för jag känner ju inte dig. Nej, precis. Men jag får den, tänker. Ja, men jag får den känslan. Ja, att du tänker utifrån, okej, vad kan jag bidra med mm. i kundens liv och kundens kunds liv, typ? Ja. Tänker du så? Ja. Och egentligen tänker man bara så här. Man tänker också, jag har ett företag, vi ska tjäna pengar, ja. Vi har kunder, vad vill mm. de ha? Men det är klart att självklart så är det så här, om vi kan bygga bra produkter som kunderna vill ha och som de blir rika av och lyckliga av och vi tjänar pengar på det, då är ju alla lyckliga. Så att man måste ju tänka så långt idag, för att du jämför hela tiden. Du kan inte ha en dålig pryl så här och bara köp den här liksom, och så gå alla in och köpa något konstigt. Du måste ju vara schysst idag. Och liksom ärlig och så tror jag vi är mycket mer att vi säger lite grann som det är nu i kommunikationen. Mm. Vilket är lite Therese arv, att så här, vi kan bara säga som det är. Så här, det här kommer kosta det här. Det är dåligt om du sparar på det här sättet, men bra om du gör så här. Det förstår ju folk. Ja, det kan vi ju säga. Mm. Och så skriver man det istället för ponera att. Ja, men du vet, man kan ju bygga in, finansbranschen har ju tjänat pengar i hundratals år på att göra alla människor förvirrade. Och känna som du sa. Börsen är ju jättesvårt, det kan ju inte en sån som jag. Då bara, varför skulle inte du kunna det? Det är bara något att lära sig. Och det har man tjänat pengar på. Men, att ludda till då, begrepp och svåra ord. Och nu har vi tagit bort det. Och så säger vi som det är. Liksom. Men OCR-nummer? Ja. Ska de måste vara så förbannat långa eller? Du kan inte fråga mig. Nej, men alltså apropå finansbranschen. Alltså jag tror att det är en skrämseltaktik. Just OCR-nummer. Ja, men alltså det är så de mycket långa siffror som man ska komma ihåg och trycka in när man ska betala det här. Jag kommer tänka det på det. Men du får ju skanna nummer. Jo, men nu har min kamera på min mobiltelefon gått sen, så att jag kan. Du får ny när du börjar nya jobbet. Vad heter det? Jag tänkte ta. Vad har du för bakgrund? Du är ju, jag tror att du är en inspiration mm-hmm. för många. Och är du inte det nu så kommer du garanterat att bli det. Ja. Vad har du som andra inte har? Eller hur har du fått det jobbet på Aktieinvest? Hur gammal är du? Får man fråga det? 35. 35 år gammal? Ja. Och jag vill veta, ja. Hur har så ung mm. åstadkommit så mycket som mm. du har gjort ändå? Vad är det du har som andra inte har? Eller vad är hemligheten liksom? Jag vet inte. Men jag tror att jag jobbar ju väldigt hårt. Mhm. Och då hinner man ju ganska mycket också på kort tid, tänker jag. Det där är intressant. Ja. Och det är lite så här intressant i den här work-life balance-tiden vi lever i. När man är uppe och pratar studenter och karriär. Och många så här, hur ser du på work-life balance i första frågan? Inte så här, hur har du jobbat, vad har du gjort? Och det är ganska, så att, ja, jag är inte så bra på balance. Balance. Nej. Men är det för att du tycker ditt jobb är så roligt eller vadå? Ja, det tror jag. Och sen tror jag också att man, om man får jobb där man får den här, alltså man får sätta sikte, tror jag. Mm. Och så kan man liksom vinna tävlingen om man kör. Mm. Då gör jag det. Är du tävlingsinriktad? Mm, en hel del. Så blir det kajaktävling med mig i det? Ja, det kommer bli. Ja, det blir det kajaktävling, kommer det att komma ut? Då kommer det filmas. Ja, ja. Okej. Okay. Nej, men det är, man kan ju vinna allt liksom. Ja. Du kan ju vinna grejer i vardagen. Cykla om någon, hinna till bussen. Men du kan ju också vinna ett beslut från styrelsen. Så här, yes, jag ska få igenom det här. Så får man göra det. Det kan vara en tävling i sig. Och du kan ju tänka så här, personalmötet, alla ska gå härifrån och bara. Det kan ju också, alltså, man kan göra allt i någon slags tävling, tror jag. Och då finns det liksom någonting. Du blir ganska kortsiktiga mål i det här långa också. Mm. Så hårt arbete alltså. Mm. Det tycker jag är intressant. För mig så är det ju det enda jag kan, alltså jobba hårt. Jag kan egentligen ingenting. Men jag kan jobba hårt, det har jag aldrig haft någonting emot. Nej. Och det tycker jag tycker det känns skönt när du säger det. Mm. Att det handlar om, men lägg manken till då, så kan du åstadkomma det du vill liksom, typ. Eller ja, ja, men lite så. Sen tror jag också, sen handlar det om att om man jobbar jättehårt och så gör samma sak, mm. det är klart. Då jobbar du bara hårt där du är. Mm, ja. På fel sätt. Och då kanske man tycker det är kul ändå. Men för mig tror jag det handlat om att jag har vågat ta lite, så här, lite svåra jobb också. Mm-hmm. Utmanat dig själv. Ja, det tror jag. Ja. Och det modet är också ganska viktigt, tror jag. Ja. Att man
För att om du ska liksom upp en nivå, om det är ditt mål, ja. Det vet jag inte om det var för mig, det vet jag inte. Men om du vill upp liksom, mm. då kan du inte ta ett jobb som är sidled. Och då måste du alltid göra något du inte kan nästa jobb. För tar du ett jobb som du kan, då kommer du sidleds. Gör du något som du inte kan, då kommer du uppåt. Och då måste man ju säga så här. Om möjligt, kommer du fixa, det här jobbet? Så här. Ja, måste man ju säga. Du har ingen aning när du säger ja. Om du kommer lösa det? Nej. Och då måste du ändå säga det. Att, ja, självklart. Ja. Jag har en plan. Ja. Den kommer snart. Det kommer skrivas ner när som helst nu. Ja, men eller hur? Ja. Det är det andra. Ja, visst. Och sen ska man ha för, så här, och det tror jag också, det blir lättare ju längre man har jobbat, tycker jag. Därför att nu har jag ju löst massa problem tidigare. Så då tänker jag att då kommer jag nog kunna lösa dem som kommer också. Mm. Med lite erfarenhet och sådär. Bra folk omkring mig. Och du är inte så nervös för att lösa det. Hur attraherar du unga medarbetare? Du snackar work-life balance. Mm. Jag är ju ingen stor... Jag kanske börjar bli gammal. Eller börjar bli gammal. Jag är ju gammal också. Jag tänker så här, work-life balance. Kidsen idag... Igår lyssnade jag på Clara Henry. Mm. På en föreläsning. Mm. Hon tycker att hon är gammal för övrigt. Jag tänker de kidsen som kommer. Ja. Hur attraherar man dem då till framgångsrika bolag? Eller vad ska man säga? Att, ja, vet, nu skulle nästan bolaget... När jag skulle ha jobb, då fick jag be om att få ett jobb. Men nu är det som att kidsen vill... Ja. Är det så? Eller, och hur? Både och, tycker jag. Finns det inga ambitioner i kidsen? Jo, eller? Det finns ambitioner i kidsen. Mm. Men det där har jag alltid sagt, så här, dagens ungdom. Mm. Alltså, fan, det har alltid varit så, tycker jag. Nu kanske det är lite mer att man är lite kräsen på ledarskap, upplever jag. Mm. Och på kultur. Och man liksom, nu är det inte, kanske får jag ett jobb och får jag en lön. Utan nu är det mer så här, hur kommer ni ta hand om mig här på jobbet? Och vad kommer hända? Och hur är du som chef? Och kommer du kunna motivera mig så att jag tycker det är kul? Och det kan jag tycka så här, det kan man tycka så här, men you youngsters, ni har ingen aning, liksom så. Samtidigt tycker jag det är ganska rimligt. Det borde de äldre som har varit länge också kräva. Jag tror det är krav på så här bra chefer nu. Jag tror att det är slut på de här hierarkier bara för att, och de delar runt, och jag tror att det är kört för det. Känner du att de levererar sen när de kommer in, de unga? Absolut. Och sen när de känner att de får det här som de vill ha? Ja. Det är jättemånga unga som är superduktiga, de är jätteambitiösa, men de kanske också måste få liksom... Då kanske vill ha lite mer. Kräver lite mer. Så min mamma skulle aldrig gått till och sagt så här, idag vill jag bli motiverad. Det hade ju aldrig hänt. Men då kanske jag tror att man måste också berätta varför man gör saker. Och det tycker jag det ska man göra ändå. Det är det jag har gjort faktiskt mest. Konstant. Varför gör vi det? Vad gör vi just nu? Vad går bra? Vad går dåligt? Vad kan du göra? Vad gör jag? Det var som matten i gymnasiet. Ja. Jag förstod aldrig varför vi skulle... Vad är det här krysset? Ja. Jag förstod aldrig riktigt vad vi skulle räkna. Det fanns inget syfte, inget tydligt syfte. Nej. Och då hade jag svårt att motivera mig kanske. Men jag fick godkänt i matte C också, by the way. Ja, men bra. Sen tog tusenstopp. Sen läste jag ju med matte, det kommer jag aldrig göra igen heller. Jag hade VG, by the way. Fick du det sagt också? Ja. Apropå tävlingsinriktning. Ja, bra. Avslut. Engagemang. Tycker jag är intressant. Hur skapar du engagemang i din organisation? Hur skapar du engagemang hos dig själv? Och hur bibehåller du det? Mm. Jag tror att det är det viktigaste av allt. Okay. Framförallt när man ska förändra något. Så måste du ha en vilja. Alltså det måste vara, någon måste vilja göra någonting annorlunda. Och vilja förstå och vilja. För att om man ska ändra något från idag. Då blir det ju ganska jobbigt. Ofta kräver att du måste göra någonting nytt också. Och ditt vanliga jobb. Och sen på tid kan det som ändras. Så engagemang tror jag är det nyckeln. För mig så är det den jag har. Den jag har är energi och engagemang. Och så kör jag mig på kraft. Liksom. Så att jag går som all in på att så här ska vi göra. Så här ska vi göra. Jag kommer jobba liv med för det här. Liksom. Hoppas ni är med. Liksom. Och så drar jag. Och så hoppas jag att folk följer med. Liksom. Och då genererar det engagemang. Ja, men jag tror att det smittar ju lite. Men den energin, det måste vara extremt energikrävande för dig. Ja. Hur fyller du på med energin? Jag vet inte. Ibland tar det slut. Nej, men så att du får ju, om någon hänger på, då får jag energi av det. Eller alltså att någon kommer in i fartdraget liksom och kör. Och sen så, men sen jag tränar och jag spelar poker och jag kollar på konstiga tv-program som är jätteonödiga. Ja, men du vet, man vilar liksom. Äter ost, dricker vin.
Omger du dig med inspirerande människor på daglig basis? Ja, på något sätt daglig basis, absolut. Stor del av min vänskapskrets driver ju företag också. Och det tror jag att det är bra just det här, du pratar om de för dåliga dagarna också. När man ringer till någon av dem och säger så här, idag är det tufft. Liksom. Då fattar de på vilken nivå. Då är det inte så här, jag tappar ut mjölkpaketet, utan då är det så här, okej. Okay. Jag hoppar. ja, men det är liksom då det så här, då är det hela businessen i fara och färde, eller styrelsen gör något, eller jag kommer få sparken, eller, men då är det kanske något. Liksom. Och det är inte alltid att man löser problemet, men bara att man pratar med någon som fattar, så blir det ju, man kan släppa det lite igen. Är du inte rädd för att få sparken? Du har ju en styrelse med en massa gubbar som sitter och är allmänt sura. Eller det, så tror jag. Finansbranschen generellt känns ju som en tråkbransch. Vilket jag inte... Alltså, nu måste du prata om det här. Ja, vi ska det. Nu blir det typ fyra frågor i samma. Ja. Men för det första, är du rädd för att få sparken? Nej. Varför? Det har jag fått förr. Det gick bra ändå. Okej. Okay. Nej, men lite så här. Jag var rädd för att få sparken i början på den här resan. För då kände jag så här, jag har inte gjort det. Jag är inte klar. Jag vill liksom, jag behöver mer tid. Mm. Liksom. Ge mig tid. För att också när man sätter igång en sån här resa med ett gäng människor. Som är så här, otroligt härliga och bara säger, okej, okay, vi jobbar med dig. Vi tror på det här också, okej okay då. Och skulle jag så här, lämnat dem efter ett år. När de bara har börjat kämpa och inte fått belöning för det. Då hade det känts som ett svek nästan, att fast det inte är mitt fel kanske att jag drar då. Men nu är det mer sådär att men nu har vi kommit en bit, de är liksom... Jag landar klar, någonting. Ja, lite så. Men sen är det klart att jag gillar att tävla, jag vill inte få spark liksom. För då har man ju inte gjort ett bra jobb framförallt. Och jag älskar att göra ett bra jobb. Jag levererar liksom. Det är det jag gör. Mm. Så att det är klart inte få sparken. Men däremot kan man få sparken av att vi vill göra en annan inriktning. Och då är det så här, fine. Då ska ni förvalta det här bolaget. Men gör det, ha så kul. För du har ju en jädra entreprenörs aura. Ja. Lite grann. Ja. Vill du starta eget då? Ja, alla säger det rent. Och så tycker jag så här, fast samtidigt är jag ganska bra på de här mogna bolagen, styrelser som har krav. Och jag liksom uppväxer den... liksom miljön och tycker att jag gör det ganska bra. Jag är ganska bra att paketera det här till styrelsen så att de förstår och tar beslut. Och det kanske är dumt att inte göra det man är bra på, tänker jag. Och så vill jag ta ett färdigt bolag och ändra det. Det vill jag ju hävda är svårare än att starta ett eget och bara anställa dem man vill och så. Formar det som man... Ja, det är roligare. Utmaningen liksom. Ja. Ja, och det har ju, det är coolt. Jag tycker det är imponerande. Det kan man framhålla att du har lyckats, jag säger du, men det är klart det är ni som team, men alltså att ni har lyckats förvandla, omvandla det här bolaget utan att egentligen speciellt många, nej det är samma människor som var där innan som är där nu. Mm. Det är ju egentligen den yttersta komplimangen liksom, att du... Att, det är superkul. Ja, grattis. Tack. Till det. Vi pratar om något annat, tråkbransch. Just det. Finansbranschen, tråkbransch, det är den generella... uppfattningen kring finansbranschen. Hur hamnar en sån livsglad person som du i den branschen? Varför har jag den här uppfattningen? Och är den på väg att förändras? Många frågor. Ja, jag hamnade här för jag fick inte jobb någon annanstans. Det var ingen som ville anställa mig på de här coola konsumentmarknadsföringsjobben. Ingen ville anställa mig som konsult och PR-människa. Så att jag liksom... fick dra mig till den här tråkbranschen som jag inte kunde så mycket om. På riktigt. Berätta mer om det här. Kan det vara så att du har börjat din karriär som telefonförsäljare? Ja, absolut. Okej. Okay. Det fanns inga jobb, vill jag hävda, för jag fick inga... Det var svårt att få jobb 2005. Och jag fick inte vad jag hade tänkt, de här trainee-programmen som man ska ha när man har pluggat. Sådär. Och så sökte jag jobb. Jag var tvungen att ha ett jobb, jag är inte det då. Inga pengar att vila på liksom. Och då fick jag hitta ett bolag som hette Consulting i liksom namnet. Jag bara, konsult, fint, tänkte jag. Och då ändrade jag precis vad telefonförsäljning, boka möten liksom. Så att efter 4 års studier, bra betyg, massa ideella engagemang, massa jobb, du vet, mycket tick i boxen liksom. Så satte jag mig och bara, hej, mitt namn är Therese Lundstedt. Vill du köpa? Ja, och bara... Alla som lägger på liksom. Och det var ju ganska deprimerande, kan man säga.
jag trodde det skulle vara den här fräscha trainin som reste runt i världen runt och så bara sitter man och bokar. Men samtidigt tänkte jag så här, men jag gillar ju försäljning. Jag har ju alltid hållit på sålt prylar. Varför inte få ett papper då att jag kan försäljning? Tänkte jag faktiskt när jag tog det här jobbet. Så att jag gör det här nu liksom. Och så kör jag det som till sin spets, försäljningsspåret. Gick det bra? Jag var så där på bokningen, men jag lyckades ju sälja in till chefen eller ska göra någonting annat. Så då fick jag ett nytt projekt. Så du är med B2B? Jag säljer allt jag kan. Ja. Nej, men lite så. Jag tycker, för att avbryta, men jag tycker det är intressant också att ta med sig att jag menar, försäljning är ett bra spår in i någonting också. Alltså det... Jag älskar säljare, försäljning är ju nyckeln. Om man förstår att pengar måste in, hur människor fungerar, hur man liksom kan få människor att säga ja till något, då så även om du sitter på ett callcenter nu och kämpar på, så vet du att det är, du är på rätt väg. Titta på Therese, helt enkelt. Titta på mig. Just det, tråkbransch då. Vad händer sen? Ja, men den tråkbransch, det är ju mycket siffror, mycket pengar och snubbar i kostymer liksom. Det är det ju. Sen är det ju skillnad på storbank och mindre bolag i branschen. Vi är ju inte så tråkiga. Nej. Hos oss. Såklart. Men vi är ganska, vi är ett vänligt bolag. Folk slutar på andra finansbolag kommer till oss för att vi har det trevligare hos oss. Och vi inte har liksom olika hierarkier i bolaget och håller på. Vår Instagram-kanal har gjort att folk har sökt jobb hos oss. Mm. Seniora personer. Det är bra tycker jag. Ja, det är ju... Det är också försäljning. Mm. Ja, absolut. Precis. Men ni har en bra personalpolicy. Ni tar hand om era people liksom. Jag vill ju hävda det. Jag hoppas det. Jag tycker det är skitviktigt. Liksom. För att de ska bli ambassadörer typ, eller? Nej, men sen tycker jag så här, de tänkte... På jobbet är man i alla fall 8 timmar om dagen. Cirka. Det är ju den vakna tiden du har. Mest tiden är du hos mig. Och jag är ansvarig för din tid. Tänk om du vantrivs varenda dag. Det är ju fruktansvärt. Det är ju mitt ansvar att folk tycker att det är kul. Och inte, så här, inte kul så att det är partyhattar och serpentiner varje dag. Men kul så att jag i alla fall tycker att jag blir respekterad. Folk tycker att jag gör ett bra jobb när jag gör det. Jag får beröm när jag ska. Jag får vara en del av det här. Jag är också med i det här företaget. De bryr sig om mig om jag mår bra eller dåligt. Ja, men det här är ju bara så här. Det är ju självklart tänker man. Men det är ju inte det på alla företag liksom. Och det tycker jag, det är liksom, det är mitt jobb. Tänk om folk mår dåligt hos mig. Det är ju fruktansvärt. Absolut. Och det är, jag tycker, desto fler människor man pratar med, desto fler framgångsrika företag man kommer i kontakt med, desto mer inser man att, ja men det är ju att se människan, se individen och hjälpa individen nå sin maxpotential som genererar avkastning i slutändan. Ja. Jag gör ju inte jobbet. Jag sitter ju här med dig och snackar i någon YouTube-kanal. Vem sitter jag jobbet nu? Ja, men det är ju de i Stockholm som sitter och knappar inbetalningar och skickar fondorder. Det är de som gör jobbet. Så det är klart att de måste ju vara där. Det är ju en fabrik. Men frågan är ju, tänker de så här, hur gör vi det bättre också? Ja, det gör man ju honom bra. Så jag får tvinga mig alla att springa finanslopp och åka Vasalopp och, för att det också är bra för hälsan. Liksom. Så att... Men sen tror jag att det är en mognadsgrej. Så där tänkte jag ju inte mitt första personaljobb på samma sätt. Tänkte du att du skulle köra över de här asen? Nej, det tänkte jag inte. Men jag tänkte så här, då ska jag jobba hårt som attan. Hur lyckas jag få dem till det? Liksom. Nu kanske man har vänt på det lite grann. För att man har sett fler situationer och varit med om mer saker. Tror jag. Men det är också att, i och med att jag tycker så mycket om... Vi är 40 personer. Så att jag kan ju prata med alla på en dag. Mm. Och gör nästan det också. Eller i alla fall säger hej eller hur går det sådär. Men det blir också, jag blir så otroligt fäst vid aktiemässigt för de här människorna. För att de är ju så viktiga för mig. Och alla de som har sagt, skeppat in liksom, hjälpt till. Kan du tänka dig att jobba kvar resten av ditt liv? Nej. Skulle jag aldrig falla mig in. Vad vill du göra härnäst? Eller vad då? Något roligt. Mm. Ja. Ja, det blir spännande på färgen. Nej. Jag tror inte man ska ha så mycket planer. Nej. Det var intressant. Det var någon annan föreläsning jag gick på. Det var någon snubbe som sa så här, skit i allt. Skit i strategier, i planer, i det här, i det där. Ja. Bara njut, var kärleksfull liksom. Så. Men mot dig själv. Det var en fin slutsats. Ja, nej men absolut. Men jag tror inte man ska hitta sammanhang där man kommer till sin rätt. Där man är rätt person.
Och det kan man inte planera. Utan det handlar om vem ska du jobba med och vad ska du göra, vem sitter i styrelsen. Och det är ju sånt som spelar roll. Mm. Faktiskt. Du är ju väldigt karriärsinriktad. Det kan man väl säga ändå. Är det? Ja, men alltså, du inte jobbar det, inte ju... Det, inte det så här skällsord? Ja, men då får det väl vara det då. Om du tycker att det är det så får det väl vara det. Men varför skulle det vara det? Varför skulle det vara skällsord? Nej, men det kommer från Norrlands inland liksom. Där man ska hålla sig på mattan. Man ska inte tro att man är något. Ja, liksom. Så att det här blir ju väldigt så här... Ja, I min värld är det ju inte något negativt. För att jag tycker ju... det roligaste jag vet är ju att jobba. Ja. Alltså... Ja. Nu driver jag eget liksom, men jag tycker det är det. Så frågan, vad har du för hobby? Ja, det är ju prata business. Nej, men du vet, det är det jag tycker är kul liksom. Jag gör väl ingen roll om du säljer aktier eller om du säljer plastbitar. Jag tycker det är lika intressant att förstå vad du gör liksom. Så då kanske man kan kalla mig karriärist då också. Ja, precis. Men min poäng var, finns det några baksidor? Vad är baksidan med det här? Att jobba hårt, att inte ha work-life balance och så vidare. Ja. Eller vad det nu kallas. Finns det några baksidor? Jag tror att det finns. Man har ju mindre tid till annat såklart. Och man kanske inte har ork och fokus på annat. Och man hälsan är ofta lite svajig. Så är det ju. Det är klart att det är så. Jag lämnar möten till ambulans liksom. Och det är inget bra. Nej, låt höra vadå? Det var min ungdom. Ja. Ja, då körde jag på och kanske också på ett annat sätt. Ja. Då hade du inte riktigt, då hade du noll work-life balance. Nu har du arbetat upp någonting. Nej, det vet jag inte. Jag tror inte jag har lärt mig så mycket. Men jag tror att då kanske man har lärt liksom den här, att man ligger alltid efter. Mm. Och då tror jag att jag har lärt det komma åt mig. Mm. Att det råkar efter. Nu är det mer så här, jag ligger alltid efter. Det blir bra ändå, jag kör på. För att landa ner i någonting här, för att sammanfatta den här konversationen. Vad skulle du säga är liksom det viktigaste budskapet som du vill skicka, som du vill dela med dig av dina skills, din liksom personlighet? Vad är det viktiga, de typ 2, 3, 5, 7 viktigaste grejerna? Det blir fler och fler. Nej, men säg 3 stycken grejer som du liksom verkligen tycker ta med dig här från den här intervjun. Mm. Nej, men jag tycker att man ska alltid göra det lilla extra. I alla lägen ska man alltid göra det lilla extra. När det gäller, ska du ha ett personalmöte? Men se till att det är så jäkla bra så de går därifrån och känner det. Det är värt, du kommer ha igen det hela månaden fram till nästa om du lägger lilla extra. Du sitter där 2 timmar till på natten eller kommer in 5 på morgonen för att göra lilla knorren. För det kommer spela roll. För de som tar emot det. Eller ett föredrag. Eller ett möte. Eller att du hör av dig efter det här mötet på ett jättebra sätt. Eller du, liksom, det är alltid värt det. Var inte slö liksom, på det. Det tycker jag är en viktig grej. Mm. Den sista lilla... Ja, i det sociala och i det jobbet och i allt. Så här, det blir alltid roligare. Liksom. Man köper in mustascher och partyhattar om det är... middag. För att det blir roligare. Mm. Behövs det? Nej. Mm. Ja, men du vet. Mm. Små saker som kan göra ändå någon slags minnen för livet eller något som blir bättre när man får affären eller så. Den tycker jag är viktig. Och jag tycker man ska, det här med mod tycker jag är viktigt alltså. Och jag blir modigare ju äldre jag blir. Så. Mod att ta sig an svåra saker? Ja. Att inte tänka att man inte kan eller att våga kanske sådär. Våga sikta högt. Och då kanske jag tänker mer på så här, på dealer man vill göra eller produkter man vill ta fram eller marknadsföringssätt man vill använda. Du måste ju vara ganska liksom gutsy. Vet du på svenska? Men så här, man måste så här, ta för sig. Och du måste ta för dig kanske innan du har rätt att ta för dig så mycket. Mm. För att bli liksom landa på rätt nivå. Du måste säga att du är bäst fast du kanske själv känner att jag kanske är 5. Hur sexa. Lyckas man med det då? Man gör det bara. Ja. Det är comfort, alltså gå utanför. Ja. Jante är död brukar jag säga. Ja. Jobbet. Han finns inte. Dog. Jante dog. Hoppa från styr. Ja. Så att skit i Jante liksom. Nu säger vi det här och du är bäst. Och ta emot berömmet. Liksom. Men Jante är död. För att annars om man har Jante med sig. Och massa begränsningar och skämskuddar och allt vad det var. Ja, men när ska man fokusera på vad man ska göra då? Mm. Liksom. Bort med allt sånt. Och lite så har man den här magkänslan så här, att det här skulle fan kunna gå. Då finns det ju hopp.
Då gör man det bara tills det inte gick. Då drar man in svansen mellan benen och så går man åt andra hållet. Skäms mindre liksom. Ja, och gör mer. Skäms mindre, gör mer. Det är bra. Jag tycker vi avslutar så. Ja. Tusen tack för att du ville komma hit. Ge mig en kram. Snart blir det kajak, kajaktävling. Vad fint. Ja, ja. Hej då.